بیال آره دوی آره دوی آره دوی آره دوی آره دوی Men bägge lämna upp mig. Oj, jag ska höra. Kedag är bägge. Jag har andra lärare, jag har motorcykel till skärdan. Nej, sa du inte. Du har tecknat honom här. Jag tar dig motorcykel till skärdan. Vad är det? Vad är det? Thank you.